I mitten av 1800-talet har industrialiseringen pågått sedan länge i Europa. Storbritannien till exempel behöver trävaror, men har ont om egen skog. En affärsmöjlighet för ett land som Sverige, som har massor av skog och 3,5 miljoner invånare, främst jordbrukare. Vi är redo att förändra våra levnadsvillkor för alltid. Vi börjar vår industrialisering, och den börjar i skogen. Med den nya ångmaskinen kan vi bygga sågverk var vi vill. Inte som tidigare när sågen drevs av vattenkraft. Nu börjar vi skicka timret för sågning vid kusten. Älven som flyter runt här var liksom under stora delar av 1900-talet var den fylld av timmer från skogarna i inlandet som kom hit ner till de här industrierna eller längre ner till kusten för att efter sågning skeppas ut direkt till omvärlden. Och såg vid såg jag såg, vart helst jag såg, konstaterar poeten Elias Selstedt när han besöker kuststaden Sundsvall 1872. I den här tiden kommer 40% av Sveriges export från trävaror och över hela landet fälls jätteträd efter jätteträd när den så kallade timmerfronten drar fram. Och något som så många vill köpa och som skapar så många jobb, det blir statens heliga graal. Men samtidigt var ju skogen då blev konkurrens om det, man avverkade mer. Man började fundera på om den här resursen verkligen räckte för det här nationella industriella projektet som var på gång. Oron för framtiden sprider sig, bokstavligen. Man befarar till exempel att den fuktiga myrmarken sprider sig in i skogen intill. Nu gäller det att överblicka hur mycket skog vi har och hur vi dessutom kan få den att växa bättre. 1923 föds riksskogstaxeringen och de skogliga försöksparkerna. 2 storskaliga projekt finansierade av staten som idag, 100 år senare, är högaktuella. Det här är linje 330 och det var så här de gick, Rut och Erik. 17, 12. 11 man rör sig målmedvetet till fots. 1 mil per dag, ibland med god sikt och långt mellan träden. Ibland genom hopplöst snårig småskog. Det är sommar 1925 och de outtröttliga vandrarna har i uppdrag att ta reda på mer om något värdefullt. Hur mycket skog har vi i Sverige? En 100-årig fråga som fortfarande är het. En nutida inventerare är Hilda Mikaelsson. Hon är fältchef för riksskogstaxeringen. Man kan hamna var som helst och i fjällen och kusten och ibland får man åka båt eller helikopter och man vet som aldrig vad man kommer få se under en dag. Och det tycker jag är jättespännande. Sen är det ju slitigt också, det är långa dagar och man går långt och bär tungt och mycket mygg och knott. Så att det är ju helt klart olika dagar. Som inventerare räknar man bland annat antalet träd, man mäter dem och tar borrprover ur stammar. Som man skickar till högkvarteret i huvudstaden för nära granskning, tillväxtanalys. När riksskogstaxeringen startade då var man ju mest intresserad av volym egentligen. Nu för tiden så är det ju mycket mer som vi inventerar. Vi kollar på vilka arter finns, vi kollar efter vissa vedsvampar. Ja, men andra saker som är mer kanske inriktade på vilka naturvärden finns i skogen också. Idag finns också permanenta provytor där man återkommer till samma ytor år efter år för jämförelser över tid. Idag har man också övergett de raka linjerna. Istället rör man sig inom fyrkanter där det blir mera avgränsat. Otaliga pappersblanketter har ersatts av handdatorer. Där allt förs in och trakterna finns också inlagda i den här från start. Degerö Stormyr i Västerbotten bidrog starkt till att försöksparkerna kom till. För den ständigt genomvåta marken är en knepig miljö för till exempel träd. Kring sekelskiftet 1800-1900 fanns en farhåga. Torvmarksmossorna, de som är helt dominerande ute på torvmark, att de var på väg att växa in i omkringliggande skog och ta död på befintlig skog. Så då såg man dem som ett hot. Det i sig var en jätteviktig motor för att etablera
försöksfält som man kallade det på den tiden. Försöken handlar ofta om trädens tillväxt med allt från sådd och plantering till olika trädslag och skötselmetoder. Till lunchen önskas till matsäcken utom hårt bröd 4 skivor vetebröd och ett hårt kokt ägg. Professor Gunnar Skotte instruerar mathållningen vid försöksparken Siljansfors som startade redan 1921. Han är svag för äggmackor och med i snitt 125 resdagar per år blir det en del luncher ute i fält. Skotte är en pionjär inom fältförsöken, särskilt intresserad av tallens ursprung och gallring. Skotte vill göra fältförsöken till mönsterskogar, källor av kunskap att ösa ur för skogsintresserade gäster från Sverige och utlandet. Här ska man kunna följa många olika försök under lång tid på en och samma plats. I en tid när vårt brukande av skogen inte var särskilt organiserat. Man hade huggit här och var och sällan återplanterat efter avverkning. En känsla av att skogen utarmas. Den här mackan kanske är från 1923 också. Det är något som kryper där. Det är Sveriges lantbruksuniversitet som driver landets 8 skogliga försöksparker som finns idag. Vid ett försök nära Svartberget träffar vi Charlotta Erefur. Vi är någon form av skogslabb kan man faktiskt säga. En infrastruktur som är allt från vägar och spänger till instrument, människor, ingenjörer, tekniker och även det data då som i slutändan kommer ut och som vi stoppar in i databaser. Nu liksom då ska försöksparkerna prova nya metoder. Här i Vinden är de större träden 75 år och de mindre intill 17 år. Den som lyfter blicken får se en sinnrik symmetri. Det här kan vi definiera som en form av hyggesfritt skogsbruk. Det är en luckhuggning som är gjord i ett schackrutigt mönster. Om inte vi fanns så skulle vi inte få några resultat om hur det faktiskt funkar ute i skogen. Hur vi faktiskt i slutändan ska sköta skogen. Det måste man prova. Nej, men jag hoppas att vi kan fortsätta att jobba på och behålla den här kontinuiteten som är så viktig. Som idag så samlar vi in många variabler, men det är ju inte alla som kanske används till någonting rutinmässigt. Det finns mycket mer att upptäcka och utforska i vår databas, skulle jag ändå säga. Men i grund och botten handlar ju skogen, det är ju en naturmiljö men det är också en samhällsresurs, och hur vi vill att den här viktiga delen av vårt samhälle ska styras handlar ju inte bara om fakta och siffror, det handlar ju om värderingar, vad vi vill